sedan 2015 när jag var tränare och inte lyckats vinna V7 en enda gång. Det gick inte ens ett halvår så lyckades jag vinna V7 här. Det är ju ny gård och nya träningsmöjligheter, så att det är klart att det är stor förändring för hästarna, så att det blir ju lite grann som att det tog en liten tid innan vi hittade rätt och sådär, men sen har jag fått mycket hjälp utav hur jag ska lägga upp träningen för att få det att fungera som bäst. Så att, nej, men det känns inspirerande att vara här. Har du till och med tagit hjälp av Grankusk? Ja, så är det ju. Han är väldigt hjälpsam i hur man ska träna och kanske att köra lite sakta och lite mer istället. Du har legat på ungefär 2 miljoner inkört i stallet de sista 2-3 åren. Har du någon speciell målsättning i år, eller får det komma som det blir liksom? Ja, alltså på hästarna var friska och fräscha, så är jag besviken om jag inte höjer det rejält. Så är det ju.